Du förstör min låt. Din jävel. Jävla bög. Nej, här. JB. Boss är sämst på allt. Han kan inte slaga mat. Han vet inte ens hur man vispar grädde. Lägger blå. En kebabsvarvare är vad Boss är just nu. Han vet inte ens hur man startar CS. Han kan inte ens laga mat. Han jobbar på något jävla pizza hot. Du är så jävla dålig. Du vet inte ens hur man gör när man ska göra och ge det. Du vispar fel, vispar kan inte. Så jävla värdelös. When I was a kid, I used to know God to help me. Boss, du är ett pedo. Knulla små barn som är högst 14 år. Kan inte ens något om. Du är så sämst. Har ett utseende som en häst. Du borde inte finnas på denna jord för att du är för dålig nu. The police in Detroit City. Och Boss satt där på en bänk och sa jag är för dålig. Jag har begått självmord, men jag har nio liv för jag är.